Superettan. Edari tar sig in centralt. Och så landar bollen hos Turay som är igenom. Turay skjuter i mål! Det är 1-0 för AFC. Mohamed Bouya Touray redan efter 3 minuters spel. Ja, vilken drömstart för AFC efter att Edari testat skottet. Så har ändrat riktning på Jakobsson och så Touray som är säker i läget. Skickar in sitt 10:e mål den här säsongen. AFC i detta nu klart för allsvenskt spel.